Tjena, tjena, Emil här och jag är tillbaka på YouTube igen med en helt ny video. Idag har vi med Michael. Säg hej Michael. Hej. Jag går och håller window. Nu ska vi förlora. Nej! Jag ska faktiskt inte förlora. Okej, jag kör lugn teknik. Jag spelar så dåligt. Jag trodde att Desert Eagle, jag var bra med den, men fy fan vad sög med den. Den är inte bra. Nej. Den skjuter jävligt hårt och bra, men teknik tycker jag är bättre. Och vem är det som flashar? Ja, men jag kastade en granat. Ja, det var nog inte det, för det var någon som flashade. Jaha. Help us. Someone play with fucking wallhack. Ja, typ. Så det var någon som dödade mig till tre av mina teammates rakt i väggen, men jag lever. Och så snart kommer jag reporta Samer från jävla Steam. Har han en CS? Nej, oj, Skype menar jag. Jag blockade han, men jag har tagit bort Skype. Åh, slut. Alltså jag skrev sluta, men han fortsätter bara. Fan, väger de alltså. 6 HP, jag vill överleva den här omgången. Fan vad lol, jaoo! Fan, jag har... Va, har jag ingen kill? Jag är en nazist, vad i helvete. Jag hade bomben förra gången. Bra, jag har en chock. Hudsons. Det är en bra start, det är ett bra start på videon. Jag har spelat in som fan, men det var blivit skitvideos. Men nu rushar jag B. Jag bara går någonstans. Ja, jag kör samma taktik som jag hade förut. Du vet den där när man bara väntar tills alla typ döda. Ja, men det är dåligt. Varför? För då får du typ inga XP om du dödar någon. Jag måste gå ner och röja lite här. Jag tror vi har någon här i B-sajten. Eller många. Jävla RIP. RIP. RIP Kim och Sabbe. Vilka är det? Nej, det var någon som hette så. Bra, jag tog en AK Elitbil. Jag hade bara en teknik innan. Fan vad skönt att jag inte spelade in i video. Jag hoppas att det här blir en bra video. Annars kommer jag bli som lagt som ett helvete. Okej, bra. Jag behåller den här Elitbilen. Jävlar, det var lite dåligt. Japp, jag tog kill. Fuck my nice, fucking yeah, fuck yeah. Oh, jävlar, där var jag rädd för jag... Yay! Fan vad nice. Alla som heter hashtag road to silver är alltid kungar, jag svär. Alltid någon som heter road to silver. Jag vet inte vad det är, men alltså de är alltid asbra. Alla jag någonsin spelat med som heter Road to Silver. De är typ jävla face. Bra, en AK. Jag tog faktiskt en jävla distans. Ja, jag kastar smaken där. Då kastar jag granaten där. Vad man bara, vilket lag är de i? Se. Oh, jävlar. Ja, det är det faktiskt. Mm. Jävlar, jag är ju fan själv här.
Åh, fy helvete. Första döda. Fy fan vad skönt. Det är skönt att spela in. Ja, ja fy fan alltså det är det. Men en grej som är jävligt jobbigt är att jag är fett nervig på att dö. För att jag tog bomben. Ja, det är kris här borta så folk dör som flugor. Jag måste iväg och hjälpa dem, jag vill ha lite XP. Och jävlar, det är någon fegis här borta. Och tjejs. Jag bara skojar, ni fucking min! Jag bombat! De blev bländade av en tjock granat och dödade en fiende. En 4A4 Boreal Forest här, ja. Fy fan vad nice, den här Kinguin. Kinguin, wohohoho! Nej! Åh, nej. Jag tar Molotov. Första gången i veckan så tar jag Molotov. Du menar Molotov, inte Molotov? Men jag kallar den för. Det var bra strategi av han. Alltså jag, fan vad snygg den här är. Jag kommer få av dig. Jag gillar den verkligen. Jag tittar vad du tycker, men jag tycker den fan. Den är snygg. Jag tycker den är snygg faktiskt. Ja, den är snygg. Ja, ja sånt. Fuck, alltså jag skjuter på så behöver jag ladda om. Fuck. Ja, men det är lugnt, jag tog ändå en kille innan. Jag har tagit 3 kills. Du har fucking tagit 7 kills, vad gjorde du förra omgången? Jag vet inte. Jag tror jag gjorde bara något. Jag körde random. Random. Men fan vad dåliga de är! Du är bra. Ja, jag är alltid bra. Jag är king. Ja, det märker man. Jag är fan. Vad fick... Vad var det du kom på namnet Wombat ifrån? Jag vet inte. Jag tänkte på någonting. Ja, nu kör jag med flash. Ja. Jag smokar här. Det är alltid kris här typ. Sådär. Ja, RIP ber. Aj, sorry. RIP. Jag ska fan chocka de här snubbarna som är här. Look alone. Ah! Tappa 50 HP på den där jävla bullskiten alltså. Fan, smyga in här. Och bara YOLO. Och jävlar! Nej, där dog jag. Aj, det är synd. Tog du mycket skada på när jag kommer mot han nu? Någon tog MP7 Forest. MP7. Han tog hela mitt liv. Eller... Fuck, han gömmer sig bakom tunnan. Bra, han tog han. Jag visste att du dog. Didi-padden har jag. Det märker man. Alltså jag kanske ska köpa GTA. Jag vet inte. PC? Nej, jag kunde köpa GTA för typ 4 månader sedan. För då hade jag 500. Köp GTA då, ja. Fucking nej, inte en A, nej. Men sluta, ring mig. Efter godis, det är fucking lördag. Ja, nu kan jag fan inte köra. Tack för det. Fuck Skype. Men vänta! Voice crack. Tack för det, han kommer jag dö. Jättekul. Du ska ju spana då. Wombat, akta på dig! Jag puttar undan dig. Fuck it, det går inte. Dog jag? Nej. Tack. Ja, jag lever. Ja, jag vet varför jag lever. För jag är så jävla fett. Tack för glocken. Va? Jaha, det är du som har bomben. Du droppade både din bomb och din glock, så jag tog din glock och din bomb. Jag ska fucking utplåna dem. Jag kör bara YOLO! Jag måste planta in alla dör av sig själv.
Ja. Jävlar, nu börjar jag skjuta. Oj, jävlar. Den som går B är farligt. Får göra det. Ja. Yes! Road to Silver. I killed a CMPA. Du kan få min warm dog. AVP. Det chillar, jag har den. Men jag vill gärna ha en ny. Säkert, får jag den? Nej, men alltså på sniper, alltså på spelet. Jaha, jag vill ha en. Alltså på Steam. Alltså vem fan är det som skjuter mig? Jag vet inte. Alltså kan du sluta? Fuck you! Såg mig biljett, kanske. Jag får köra random. Fucking hell. Jag är lite rädd. Nej, alltså. Alltså, varför gjorde jag så? Nu kommer jag på färg. Man ser typ inte min mix och där. You want six. Prata engelska, inte jävla stjäp. Hör ni på det här? Nu ska jag fan äga. Fuck you, Sandy Staya, fuck you. Nej, typ. I keep... Okej! Säg inte att du ska äta. Nej, jag ska inte äta. Bra. Men, Kom igen. Bara att jag inte äter, men jag inte får mys. Nu får jag fan ta åt den där snubben. Jag orkar inte. Vänta. Ja, på ännu en jävla match. Fan vad nice. Aj, så att hon kommer sk... Vänta. Så, nu kör jag elitbild. Because I am beast. Jävla fail jag gjorde. Va? Hur många games ska vi köra? Två. När vi gör nästan fett lång. Eller 13 minuter. Jag kommer inte spela mer. Alltså spela in mer till det här. Jag vet. Alltså en jävla sandstoja. Hej. Jag spammar lite i chatten. Hey. Jag ligger 3. Jag ligger typ 4. Nej, fuck, jag ligger typ... Nej, vet fan. Du har spelat mycket bättre med idag. Ja. Fan. Förlorad. Nu kör jag med AVP. Jag spammade. Jaha. Hej, hej, hej. Han bara wow. Go B. Okej. Okay. Men det är dåligt om de säger för... Ja, det var det kommer gå. Då är det bara gå så. Aj, nu kli. Ja, jag tog kill. En sniper. Det är du inte. Nej, det ska jag bara. Jag dödat. Fy. Ja.
See in punk you suck. Och när jag slår bort en fiende, fy fan vilken träff. Åh nej, någon har hyperbeast. Skinnen gör inget skillnad, det är bara så jävligt snyggt. Ja. Japp, vi vann skiten. Oj. Vad dåliga case. Fan, jag vill ha Chroma. Ja, men helt enkelt tack så mycket för att titta på den här videon. Glöm inte att likea videon om ni tyckte om den, så helt enkelt ses vi i nästa video. Hejdå.